Hej och välkomna till ett lite annorlunda avsnitt av Arge Utlandssvensken. Idag så tänkte jag göra ett experiment. Det är nämligen så att Ung Vänster nyligen antog ett principprogram i vilket de säger att de vill ha ett kommunistiskt samhälle. Så jag tänkte ringa upp Ung Vänster och höra vad de har att säga. Och lite beroende på hur de svarar så ringer jag antagligen också upp Moderpartiet. Och sen som en jämförelse tänkte jag även ringa till Sverigedemokraterna. Men innan jag gör det så vill jag tacka alla som prenumererar. Om du inte gör det så gör gärna det. Tryck på prenumerera-knappen. Tryck på klockikonen så kanske du får en uppdatering när jag lägger upp nya videos. Men huvudregeln är att jag lägger upp en video om dagen från måndag till fredag. Så gå gärna in varje vardag och titta om jag har lagt upp någonting nytt. Och kommentera gärna den här videon eller mina andra videor. Och dela gärna mina videor på sociala medier. Mitt Facebook-konto fungerar inte just nu. Jag har blivit avstängd. Men jag finns även på Twitter. Och där kan ni också kontakta mig om ni vill. Och om ni vill stödja mitt arbete så tas allt stöd tacksamt emot. Och hur ni gör det står i den lilla rutan under den här videon. Med det sagt så låt oss ringa vårt första samtal. Hej och välkommen till Ung Vänster. Vi tar strax emot ert samtal. Hej, du har kommit till Ung Vänster. Du pratar med Felix. Ja, hej. Jag heter Johan. Jag skulle gärna vilja ha ett kommunistiskt samhälle. Passar jag oss er då? Ursäkta? Jag skulle gärna vilja ha ett kommunistiskt samhälle. Passar jag hos er då? Vänta lite grann. Hej. Ung Vänster är inte kommunister, vi är socialister och feminister och antirasister. Så om det är det du menar så är du väl välkommen till oss. Men annars så är det. Okej. Hur kommer det sig att ni antog ett principprogram nyligen där ni skriver att ni vill ha ett kommunistiskt samhälle om ni nu inte är kommunister? Jag är tjänsteman så jag får inte uttala mig om det där just nu. De håller på ha en intervju om det där för SVT. Jaha, så vem borde jag ringa till? Vem är det du, vart är det du ringer ifrån? Ringer du som privatperson eller representerar du SVT-rapport? Nej, jag representerar en mycket liten YouTube-kanal. Vad sa du? Nej, jag representerar min egen mycket lilla YouTube-kanal. Egen mycket lilla YouTube-kanal. Jag förstår. Vänta lite grann. Tack. Vad heter din YouTube-kanal? Den heter Arge Utlandssvensken. Vad sa du? Arge Utlandssvensken. Utlandssvensken? Ja, just det. Okej. Vi kollar upp det här och återkommer ifall det är någonting vi är intresserade av att ha kontakt med. Okej. Har du mitt nummer eller kontaktar du mig på något annat vis? Jag har ditt nummer. Okej, men då ser jag fram emot ert eventuella svar. Hej. Ja, hej. Tack så mycket. Ja, som ni hörde av det här samtalet så ville tjänstemannen inte riktigt svara. Och hon ville heller inte tala om vem jag skulle kontakta. Men de kanske återkommer. Vi får se. Om de gör det så får jag väl göra en uppföljning till den här videon. Men jag tänkte vi skulle ta... Ja, vi kan ju ringa till själva partiet också och se vad de har att säga. Så då ringer vi Vänsterpartiet, Moderpartiet, och ser vad de har för kommentar på det hela. Så då tar vi och ringer till dem istället. Jaha, nu blev det nog fel. Vi försöker igen att ringa. Vi tar emot ett samtal så snart vi kan.
Ja, hej, mitt namn är Johan. Jag skulle vilja veta vad ni har för kommentar till att Ung Vänster numera är för ett kommunistiskt samhälle. Ja, du ska koppla dig vidare här ett ögonblick bara. Ja, de har jag redan talat med, så jag skulle gärna vilja veta vad partiet tycker, men det kanske du ska koppla mig. Jaha, hon la på. Okej. Jag tror jag får skicka e-post till Vänsterpartiet och fråga vad de har att säga om saken. Så får jag publicera deras svar i antingen det lilla rutan under den här videon. Eller så får jag gå igenom svar vid i en senare video. Det här kan ju bli riktigt intressant. Så innan jag gör det så tar jag och ringer till Sverigedemokraterna och undersöker vad de svarar ifall jag säger att jag vill ha ett nationalsocialistiskt, alltså ett nazistiskt samhälle. Som så att säga en referens eller en jämförelse. Ungsvenskarna, deras ungdomsförbund, har tyvärr inget centralt telefonnummer som jag kunnat hitta. Men däremot så tänker jag skicka e-post till deras representanter runt om i Sverige. Så när de svarar så kommer jag förstås att meddela vad de har svarat. Men nu tar vi och ringer till Sverigedemokraterna istället. Jag hoppas de inte blir sura på mig. Välkommen till Sverigedemokraterna. Du tar strax emot ditt samtal. För frågor rörande medlemskap ber vi mejla oss på medlem@sv.se. Ja, hej, det är Max på Sverigedemokraterna. Ja, hej, mitt namn är Johan. Hej. Hej, jag skulle vilja ha ett nationalsocialistiskt samhälle. Passar jag hos er i sådana fall? Nej. Då får jag tacka för svaret. Jag är inte nazist på riktigt. Jag ska berätta vad jag håller på med så kanske förstår det lustiga. Jag ringde alldeles nyss upp till Ung Vänster och ställde nästan samma fråga fast med kommunistiskt samhälle. Och de ville ju inte riktigt svara utan slingrade sig. Och de skulle ringa upp mig ifall de ville svara. Och sen ringde jag Vänsterpartiet som kopplade mig till någon som la på. Så jag ville bara göra en liten jämförelse för att visa hur olika partier hanterar extremismen. Så jag hoppas jag inte har stört dig för mycket. Just det. Nej, det är inget problem. Ja. Går det bra om jag lägger upp det här i en liten video på YouTube? Ja, för min del har jag inget emot. Jättebra, tack så mycket. Då hoppas jag att du får en trevlig helg, Martin. Eller Max. Martin kanske det var. Ja, tack. Ja, tack så mycket. Adjö.